Ja, nu är jag lite stressad här på morgonen, jag och Yvonne. Jag ska ner och tvätta och Yvonne ska åka till jobbet och sitta och virka. Kan man ju undra om hon Det gör ska man ju. inte på jobbet. Vänta nu. Det gör man inte på jobbet, men jag har ju rast. Ja, jag tror att man sitter och virkar på jobbet hela tiden och inte jobbar. Nej, aldrig i livet. Nej, men du, vad tror du om min tvättdag idag då? Ja, jag tar det som en utmaning. Men vi får se när jag kommer hem om det är tvättat, om inte allting är rosa eller grått. Nu vet inte jag vad jag ska svara på den där kommentaren. Men jag hoppas att det går bra. Annars så har vi ju två grannar här i fastigheten. Vad tror du att jag ska kunna få hjälp av dem idag? Om det krisar ihop sig helt katastrofalt. Solrosarna ställer alltid upp. Det är mina klippor i huset. De kommer säkert att gå ner i tvättstugan och hjälpa dig. Tror du att det kommer bli mina klippor i livet också? Det tror jag, för de ställer alltid upp och har alltid gjort det för mig. Efter det här med min tvätt då, så har jag två Ja, klippor att lita på. ja. Solvig och Särny ställer alltid upp. Ja, jag hoppas att vi kan få med dem i poddradion i live när jag står och håller på och jävlas kanske i tvättstugan. Men vi hoppas på det, eller hur? Det hoppas jag med, för att de vet vad som är vitt och vad som är svart. Det vet jag också. Så det är bra. Ja, men då säger vi så. Håll nu alla tummar ni som lyssnar på poddradion Byskvaller. Ja, nej, men då så. Ska vi se. Då önskar jag mig lycka till själv. Ja, men hej då Yvonne. Ja, hej så länge då allihopa, kära lyssnare. Ja, nu ska jag gå in till en dam som heter Serny här. Jag ska fråga lite om tvätt. Kunskapen. Jag ska ringa på här och se vad. Hon har blivit förvarnad att jag ska prata lite med henne om tvättstugan. Serny Bäckström. God morgon, god morgon. Det är Poddradion Byskvaller här, förstår du. Hej, det är Poddradion Byskvaller. Hej. Goddag, vem pratar jag med förresten? Vad heter du sen? Särny Bäckström. Särny Bäckström, ja men vad kul. Hörde, min sambo Yvonne hade ringt och förvarnat dig under den här dagen. Ja. Stämmer det? Ja. Ja, vad sa hon på telefon då? Vill du tala om det? Är det en välbevarad hemlighet eller? Det är en hemlighet. Jaha. Jag skulle hjälpa hennes älskade sambo. Och så och så. Ja, men vad trevligt, vad trevligt. Jag har redan smygstartat. Jag har gått in till tvättstugan med kläderna. Det var en dam där inne från en utländsk kvinna som håller på att torka golvet där inne nu. Ja. Jag sa jag kommer tillbaka. Jag måste gå och hämta experthjälp innan jag vågar använda maskinerna. Hon ser lite lurig ut den här damen. Jag är väldigt sällan ute i tvättstugan. Du är det? Har du en egen tvättmaskin? Jajamän. Ja, men vilket fusk, alltså vilket fusk. Nu tar man fram massa hemliga nycklar här och tvättlås och sådana. Visst heter det tvättlås? Ja. Och det där ska man sätta på en tavla med massa hål på där det står dag och datum. Ja. Klockslag också? Ja, tiden. Jaha, och vad händer om man nu sätter fel då och man glömmer ta bort det där tvättlåset? Blir grannarna upprörda på ja, det? De blir lite sura för att det. Det var bara förnamnet. Nej, men det är inte farligt. Det är så. Ja. Ja, men hörru du. Har du tvättat många år? Sen 2001. Ja. Men har du varit med någon gång när din mamma tvättade? Vad hände? Vad kom? Nu höll jag på att måla in mig i väggen där. Men förr tillbaka så tvättar man ju för hand. Har du Nej. Gjort det någon gång? Nej. Du har alltid haft tvättmaskinen. Ja. Hur var tvättmaskinen när du var barn? Var de vevdrivna då? Ja, då. Det satt på locket som man fick dra av i en spak. Ja, det var ingen elektricitet? Nej, inte då. Nej. Inte när jag var liten, men som mamma hade. Okay. Men jag har aldrig haft det.
Du har haft den här eldrivna tvättmaskinen hela ditt liv. Det har jag. Och det här nu, det här, du vet den här, även det är väl en välbevarad hemlighet. Tvättråd och sånt där krafts. Vadå? Följer man tvättråden i kläderna? Eller gör man bara det rent rutinmässigt? Ja, det vet jag inte. Det var lite ställd där. Ja. Nu går vi in i den allra heligaste här, tvättstugan. Maskin nummer ett. Nu har den startat och den väger och grejer. Och sen nu hjälper mig att plocka över kassen också. Jag är lite klen där. Ja. Och den maskin nummer två då. Då har vi kassarna där. Hör ni hur det låter? Nu har vi fått igång en maskin i alla fall. Nu stoppar vi där. Och så ska vi ha flytande tvättmedel och då häller Särn i fack nummer två. Hoppas jag. Och så sa hon förut, ja men vi häller i så mycket vi bara kan för det är ju vårt tvättmedel. Det tyckte Särn var roligt, ja. Men det tror jag inte du Yvonne tycker att det är rätt. Ja, häll i, ja men ta hela flaskan. Nej, hon var nära. Vad sa du? Var det värdelöst någonting? Ja. Vad var det som var värdelöst då? Ja, det stannade inte kvar. Hör du med det? Du sa 60. Ja, det är du som får ta smällen om det blir fel. Så väger vi där. Ja, men vad bra. Men det här verkar ju gå åt rätt håll, eller hur? Nu måste du straxa den här igen. Ja, nu står det ju som jag läser innan till huvudtvätt. Det var en paus. Nu är det Särni som gör fel. Hon har tvättat i 20 års tid. Ja, jag har inte varit här ute. Du har inte varit här på 20 år? Jag har bara tvättat mattor. Har du blivit utfryst här nere i tvättstugan? Nej. Det såna är jag inte grannarna. Ja, men du verkar vara en trevlig dam. Tack. Ja, nu ställde jag in mig lite där. Ja, men vad härligt. Men då är vi klara med det här äventyret. Nu sen är det bara att gå ner och hämta ut. Det behöver jag inte ha experthjälp för att hämta ut tvätt. Jag startar den här maskinen. För när han har vägt, så står det ju. Att den man startar, ja. Och så får du starta om den. Ja. Och då står det hur mycket att tvätta i. Är det för mycket då måste man ta ut. Men du vad händer om man inte startar om då? Ja, då står han still. Ja, eller hur? Klockrent. Det är ungefär så vet. Startar man inte upp igen. Nu blir det ett problem, nu ska jag ta både tvätt. Det har varit för mycket va? Ja, det har varit för mycket, ja. Men alltså nu verkar det ju fungera alltså. Nu går hon fram och tittar och kollar. Där är han färdig. Om 33 minuter. Ja, ja men vad bra. Då lämnar vi det här. Vänta. Vi måste starta den där. Han väger han också. Maskin nummer två, ja. Nu står vi här och spanar på tvättmaskinen. Man blir lite yr när man tittar in där, eller hur? Gör det? Ja. Blir inte du yr då? Är det sån där erfarenhetsgrej där att man inte blir yr när man tittar på tvättrummet? Erfarenhet. Ja, där står det last 2-4 kilo. Ja. Och där var det tomt i luckan. Ska vi dosera tvättmedel igen? Det var det där. Vi tar inte sköljmedel nu. Ah, fan, det blir ju skitbra det här. Tror du det? Ja, nu har vi snart igång supertvättmedel, men det bryr vi oss inte om. Ja, ta en hukt av det där och sköljmedel. Vill du göra det? Det struntar sig nu. Ja, men vad bra! 42 minuter, och det där var ju normalt tvätt. Det där tog jag på 60. Det tog jag på 60? Ja. Alltså här får inte jag styra någonting. Här är det Särni som kör och liksom bestämmer.
Så det är bara liksom att hänga på. Men nu ska vi stå här kanske och vänta. Kara ska ju kunna all tekniskt. Ja, det kan vi. Vad är det för fel på tvättning? Men du, vad är det här för påhopp? Va? Det var roligt. Ja, tycker du? Ja. Ja, men det där kan vi diskutera en annan gång med en kopp kaffe kanske. Mm? Ja, det gör vi. Jag kommer upp och prata så har jag ju vånt till hjälp. Ja, precis. Ja, men tack så hjärtligt med tvätthjälpen. Du hade ju för lite tvättmedel. Jaha. Mm. Det är lite för sent att stoppa det här. Men jag tyckte jag hällde på ganska mycket. Ja. Men här klipper vi tycker jag. Ja, men tack för att ni har lyssnat, alla poddlyssnare. Och ha nu en bra dag och gå ut och tvätta med era nära och kära. Oftare än vad ni gör, alla män. Mm. Bra. Ha det gott. Hej då. Hej då.